Hej, hej! Idag tänkte jag filma del 2 av Få en stressad kanin lugnare. Och ja, alltså jag vet att jag har samma tröja som i förra, men det är bara för att alltså, jag tänkte att det passar bra. Det är ju liksom OLK-tröja, så det är bara därför. Ja. Jag tänkte först nu bara berätta lite saker för att, ja, så här, om det här, om övningar och så. Och sen så ska vi göra en övning idag, och idag är det med hinder så att det blir mycket roligare än förra avsnittet. Och ja, först tänkte jag bara berätta lite saker. Och som säkert ni har hört, om ni någon gång har frågat någon vad man kan göra om man har en stresskanin som springer och är stressad, så säger säkert många att ni ska springa långt bak för att då går det bra. Och det kanske funkar på de flesta kaniner, men på Teddy funkar det absolut inte. Så att ni måste liksom, alltså om ni har en stressad kanin, så ska ni liksom komma på vad som funkar för er kanin och inte bara tips från andra. Därför kan jag inte säga att mina tips funkar, men de funkar på Teddy, så de kanske funkar på vissa kaniner. Och gå långt från en kanin, alltså långt, så långt bort från kopplet liksom, eller från kaninen, det funkar säkert för många, men inte på Teddy. Och på Teddy, gud vad jag pratar snabbt förresten, förlåt. Men på Teddy, så jag ska springa, alltså jag har behövt komma på själv ungefär hur långt bort jag ska springa. Och jag kommer på nu, och jag försöker ta mig längre och längre bak så här. Jobba mig bort, för att det är bättre att vara långt bak tycker jag än att vara nära kaninen liksom. Hoppas ni förstår vad jag menar. Så att ja, ni måste själv komma på hur långt ifrån kaninen ni ska vara. Och inte bara liksom långt bort för att alla säger så. Det var bara det jag skulle säga nu. Och en sak till. Ofta, eller så här nästan alla kaniner, om man typ utgår med den och den håller på att tappa farten, den håller på att stanna, så ska man så här springa på lite extra och ge den extra fart. Men med Teddy så funkar det absolut inte. Då ska man göra helt tvärtom. Med Teddy, så då måste jag liksom, om han håller på att stanna farten, så ska jag absolut inte försöka pusha på honom och ge honom extra fart, utan då ska jag också stanna. Så liksom om jag är ute och går med Teddy, eller också när han hoppar, så om han håller på att stanna, så då ska jag också försöka stå still och springa så långt så, så försiktigt som möjligt så att han inte märker mig. Så helt tvärtom. Så liksom, det jag menar med att det här är bara, ni måste själva komma på vad som funkar för er stressade kanin, om ni har en stressad kanin. Liksom, så som andra gör funkar inte alltid. För Teddy är typ helt tvärtom jämfört med vad alla säger. Men ja, inte helt tvärtom, men på många fronter. Och idag ska jag faktiskt göra en övning, och det är typ studs typ. Eller det är studs. Och jag ska sätta in det i en bana, och det gör så att Teddy går långsammare. Jag vet att många gör studs för att kaninen ska gå snabbare, men Teddy går långsammare. Och det är för att då måste han fokusera att liksom inte bara liksom hoppa så här puff puff. Utan han måste fokusera, om det är ganska nära så här, så måste han liksom fokusera på att inte riva hindra. Om ni förstår vad jag menar, jag kommer ju visa sen. Så det kommer jag först göra, och sen kommer jag sätta in det i en bana faktiskt. Men nu går vi dit bort till Teddy och banan, så att jag inte står här och pratar för länge. Det här är då det jag har byggt upp, och det ser ut som vanligt studs helt enkelt. Och ja, med Teddy, anledningen till att han blir långsammare fast många kaniner på uppfarten är då för att han måste liksom tänka, och han kan inte bara skuta fram så snabbt som möjligt, för då kommer allt trivas ihop. Så därför blir han faktiskt långsammare. Så jag tänkte nu bara helt enkelt börja med att hoppa det här några gånger. Jag tänker inte visa så många gånger, för att det är så många som har visat hur man hoppar studs, och det vet nog alla. Så att, men jag visar några gånger, så får ni se att Teddy är ganska lugn och så. Och om ni har sett på del 1, jag rekommenderar att ni ser på del 1 först, jag länkar den i beskrivningen. Då så har ni sett att jag, så här, när jag sätter ner honom, håller kvar honom en stund och säger varsågod och sådär. Och det gör jag ju såklart nu, eftersom att, ja, det gör jag alltid. Så att ni kan ju tänka på det också ifall ni vill det. Ibland så tar han det inte tillräckligt lugnt som ni såg. Men alltså, så kan det gå. Och det kan hända att jag har dem lite för nära varandra nu. Men ja, jag ska ändra bort det här sista lite. Men ja. Så nu har jag höjt på den första och den sista. Alltså jag vet inte om ni ser mig nu, eller om det blir avkoppat här. Men förlåt i sådana fall. Men ja, alltså. Jag förlängde även avståndet lite, för det blir ju svårare. Och jag kan inte riktigt säga hur långt avstånd man ska ha, för det beror på hur stor kaninen är och liksom vad den klarar av. Och liksom, men det viktiga är inte att man har så kort avstånd som möjligt, utan det är liksom bara att den klarar av det. Så att, ja. Men nu ska jag göra det här några gånger till, och sen kanske jag höjer på dem i mitten också. Jag får se. Bra! Oj! Ja, jag får förlänga avstånden lite där än jag gjorde det nu. Men alltså, det gör inte så mycket att det blir så där ibland. För han tar det ändå lugnt. Och liksom, ja, men jag hade lite för kort.
Men nu har jag förlängt det. Jag känner att han fuskar ganska mycket nu. Men alltså, det gör inte så mycket för att han tar det ändå lugnt. Alltså, jag vet inte om ni ser att han tar det lugnt. Ni som känner Teddy bra tror jag att ser att han tar det lugnt. Men han tar det verkligen jättelugnt. Han är så försiktig. Och det där gör han bara för att han känner att han klarar av det. Och han, ja, det är inte så rätt. Så jag tänkte att nu hoppar jag inte den där övningen mer för att det får räcka nu. Och nu ska jag sätta in den i en bana. Och det är ju då att när han kommer till det här så då kommer han liksom ta det lugnt där och sakta ner farten lite. Och ja, ni förstår nog. Och alltså, om ni har en jättestressad kanin så då ska ni nog inte höja första gången. Det gjorde jag absolut inte med Teddy. Och, eller ja, alltså den här övningen kan man, men i många andra, den här spelar inte så stor roll. Men åtminstone inte sätta in den i en bana. Fast nu behöver ni inte ha lika stressad kanin som Teddy. Men om ni har en lika stressad kanin som Teddy var, så då ska ni absolut inte sätta in den i en bana direkt. Men nu har Teddy hoppat det här så pass många gånger innan det här, så nu ska jag sätta in den i bana för första gången faktiskt. För jag tänkte jag kan spara det tills den här videon. Så ni får vara med mig när han får göra det första gången. Och då tänkte jag att jag har bara 3 hinder, nu har jag ju 4, men 3 räcker. För då bara får han liksom helt enkelt lite långsammare fart. Och ja, jag ska bara bygga upp en bana, för jag en helt vanlig hoppbana helt enkelt. Och så har jag 3 av de där hindren med. Så vi syns när jag har byggt upp en bana. Så där, nu har jag byggt upp en bana här som ni ser. Det är 7 hinder plus det där, så det blir typ 8 om man räknar där. Fast det blir ju 11 om man räknar där som 3 stycken, men i alla fall. Och nu har jag både det som är före och det som är efter ganska lätt. Det är på lätt höjd. För att det är ganska troligt att man typ kommer göra korrigering här nu eller sånt. För att han gör korrigering om det händer något plötsligt som han tycker kan bli läskigt. Alltså bara det blir något plötsligt, typ om man hoppar en bana och det kommer platt hinder så kan han göra en korrigering. Fast han har jättelätt för platt hinder för att han bara, det förra hinder kanske var i 30 uppstående. Så att, men vi får se hur det går helt enkelt. Och ja, det första har jag också bara på lätt höjd. Men jag tänkte att jag kan höja de andra hindren lite mer sen. När han har blivit lite mer säker. Jag får se hur det går först. Och det kan hända att jag måste göra lite mer mellan dem här nu. Jag får se helt enkelt, för jag har ju aldrig gjort det här i en bana förut. Men nu är det då tanken att när han kommer hit kommer han sakta ner farten lite. Egentligen så kanske det är smartare att ha det typ här eller något. För att han blir ju mer stressad ju längre in i banan han kommer. Men jag tänkte nu eftersom det är första gången så har jag det ganska tidigt i banan. Så ja, därför är det där. Och förlåt om det blåser lite nu, men alltså det börjar blåsa lite. Och det här är mitt stativ om ni undrar. Men ja, jag tänkte ställa mobilen här någonstans så får ni se hur det går helt enkelt. Jag kanske inte kan filma hela banan för då kommer ni inte se det där så bra, men jag får se hur jag filmar helt enkelt. Förlåt om ni inte ser mig helt nu, jag vet inte om det kapas av här eller något, men det där gick verkligen jättebra, han tog det verkligen lugnt. Som ni kanske såg, jag hoppas han såg det på filmen i alla fall. Ja, nu ska jag göra det här några gånger till och jag tänkte att jag kan höja de här hindren som är före och efter, för det gick så pass bra. Bra, Teddy! Alltså det här funkar verkligen jättebra, jag har aldrig haft det här i en bana förut som sagt. Men alltså man känner verkligen att det här liksom blir som lugnare i resten av banan också. Jag vet inte, alltså han sakta klipp ner och att det här, och alltså han var så lugn och duktig. Som ni ser, han, nu tror jag i alla fall att ni måste se att han saktar upp liksom. Jag tänkte att jag ska sätta mobilen så att ni ser hela banan, för att han hoppar verkligen jättefint idag. Han är så duktig helt enkelt. Det är verkligen svårt att få med hela banan på film, men ni ser inte så bra där framme. Ni ser i alla fall hur bra han går framåt i alla fall. Bra, nu såg ni och alltså han är verkligen så fin idag. Men nu ska ni få gå tillbaka dit så ni ser självaste övningen istället. Så där ja, alltså den här övningen var verkligen jättebra för Teddy. Han kunde lugna ner sig helt plötsligt mitt i banan, bara sådär liksom. Och ja, om ni har en kanin som inte kan lugna ner sig mitt i banan så är den här övningen är jättebra för det. Och han gjorde inte en korrigering på hela träningen, det kunde inte ni se för att jag filmar ju inte hela banan varje gång. Men ja, han gjorde inte det i alla fall och han rev väldigt några hinder. Kommentera ifall ni har några frågor eller så, och ja, nästa avsnitt så blir det en annan hinderövning. Tyckte ni inte om den här hinderövningen så titta på de andra ändå, för liksom ingen av övningarna är den andra sig lika, om man ska säga. Nästa avsnitt kommer då ut om 2 veckor, det borde vara 14 april tror jag. Ja, jag har väl typ inte så mycket mer att säga.
Så tack för att ni tittade på det här avsnittet. Och del 1 finns länkat i beskrivningen. Så jag hoppas att ni tittar på den här videon, så syns vi i nästa. Hej då!